På 13:e söndagen efter trefaldighet är temat medmänniskan. Låt oss be. Evige Gud, du som uppenbarade din kärlek och blev människa på jorden. Stärk vår tro och öka vårt hopp så att vi fylls av kärlek till den mänsklighet du älskar. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Evangeliet från Matteus, kapitel 7, vers 12. Jesus sa: allt vad ni vill att människorna ska göra för er, det ska ni också göra för dem. Det är vad lagen och profeterna säger. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herren välsigne oss och bevare oss. Herren låte sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Guds Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen.